Alla olikheter är dåliga kan man då säga. Eller alla olikheter innebär en barriär. Det kan i sig, om man råkar vara en tjänsteman som har mycket av socialt eftertraktade egenskaper, så kan man ju använda det för att trycka ner personen som man kommer i kontakt med. Men det är också så, finns det skillnader, tydliga stora sociala skillnader mellan tjänstemannen och den berörda personen oavsett hur de ser ut. Bara till exempel en sån sak som mellan män och kvinnor riskerar att skapa svårigheter. Socialpsykologerna har väldigt utvecklade teorier om det här. Ingrupper och utgrupper pratar man om. Vi vet ju det från forskningen, från väldigt mycket forskning. Att om man ser och uppfattar att man tillhör olika grupper så innebär det i sig en komplicerad i kommunikationerna.